Ja, vad ska man prata om idag? Varför är det så svårt för människor att kommunicera med varandra? Varför förstår inte människor varandra? Vad beror det på? Jag tänker att man kan dra en länk till energikrisen och klimathotet. Klimathotet handlar om att vi ska utnyttja så lite naturresurser som möjligt. Men i världen och samhällena idag så känns det som att samma sak gäller för människor. Att man bara ska använda befolkningens intelligens till en viss nivå. Intelligensbesparande kanske man kan säga. Och varför är det så då? Jag tänker att det börjar i när välfärdsstaten föddes. Och tanken att samhället och fosterlandet skulle ta hand om individen istället för individens bekanta och släktingar, vänner. En fin tanke. Att de som inte har några vänner och inte har något kontaktnät ska kunna förlita sig på staten, landet, nationen. Jag tycker fortfarande att det ska vara så. Jag tycker att staten ska spela en roll där. Men i Sverige under den tid som jag har växt upp så känner jag att jag har gått överstyr. Det känns som att det är till för att man ska kunna gå med slutna ögon mitt ute i gatan utan att bli påkörd av en bil. Jag tror att många som jobbar inom myndighets-Sverige och kommuner gör sitt arbete för att de känner att de gör någonting bra, vilket de också gör. Men om man tittar på den större bilden så tror jag att det här är grunden till att människor har så svårt att tänka logiskt och självständigt. En rädsla för att komma fram till saker som inte stämmer överens med det politiskt korrekta och det som majoriteten arbetar för. Och vem kan tjäna på att människor inte använder sin fulla kapacitet? Ja, om du jobbar på en fabrik till exempel, då ska du inte ifrågasätta utan du ska utföra ett arbete. Ett fysiskt arbete oftast. Om du jobbar på en webbyrå
Då ska du rätta det efter ett protokoll, efter en programvara. Om du börjar ifrågasätta saker på den nivån så blir det mycket mer komplicerat att samordna en befolkning. Och det tror jag är anledningen till att vi befinner oss där vi befinner oss idag. Att vi inte kan kommunicera med varandra längre. Jag tror att det är viktigt att veta och känna till de här mekanismerna, för att när människor inte vill lyssna på vad du säger eller vad jag säger så handlar inte det om ondska eller... Nej, det handlar inte om ondska, utan det handlar om att de är livrädda för att upptäcka någonting som går emot vad majoriteten tycker. Jag menar, om vi i skolan istället för att lära oss hur staten är konstruerad och hur myndighetsvärlden fungerar och hur vi ska agera i det som är vårt samhälle. Det är det vi får lära oss. Hur vi ska vara en del av det. Men tänk om vi hade 50% överlevnadskurs från 1:an till 9:an. Hur man klarar sig själv ute i skogen. Då tror inte jag människor skulle vara lika rädda. Jag menar, när man sitter så här, då är energikrisen ganska långt bort och elbolagen är ganska långt bort också. Vi måste få befolkningen att använda sin fulla potential. Vi måste få människor att börja träna sina hjärnor till att använda dem fullt ut. Att använda det man har fått kreativt och skapa saker utifrån sig själv med tanke på sina medmänniskor. Det tror jag kan vara en väg framåt. För att människor i grupp kan vara helt fantastiska. Men historien har också visat att människor i grupp kan vara helt livsfarliga. Om man som jag tror på människans inneboende godhet, så är det väldigt viktigt att man aldrig glömmer sig själv och individen. Den måste alltid finnas med, även om man ingår i ett större sammanhang. En grupp, ett land, ett politiskt parti, om det nu ska finnas några politiska partier som står i part mot varandra.
Tack för att ni tittade. Ha det bra.